Har du där hemma lust att tajta till kroppen på bara 6 minuter? Då är detta passet för dig. Vi kommer att träna utan vila. Varje övning är 45 sekunder, sen byter vi övning i totalt 6 minuter. Alla har 6 minuter, så spring och byt om så kör vi igång.
riktigt intensivt träningspass. Men det är 6 minuter och 6 minuter kan nog alla avsätta på en dag för lite träning. Och det är väldigt bra för hjärtat att öka pulsen lite då och då. Så jag hoppas att ni tyckte att detta träningspasset var kul. Vi ses som vanligt om några dagar igen. Hej då!